and monkey face yellow. Ja, vad ska jag säga om denna rackare? Inte testat förut. Jag har testat dess bror eller syster. Monkey Face Red. Och jag var inte så förtjust i den som frukt när det gäller smaken. Jag kommer ta ett litet smakprov här. Och kanske använda resten till lite senare. Det var det jag fruktade. Den luktar som en gul paprika. Helt klart sötare i doften än vad den röda varianten var. Jag tar inte så mycket för jag tyckte inte om den förra. Men det är ju lite elakt att inte ge den här en chans. Så vi ser vad som händer. Söt. Och där kommer den där äckliga smaken. Inte lika mycket som när jag åt den röda. Alltså det finns någon väldigt läskig bismak som hänger med de här frukterna. Som särskiljer dem från en paprika. Vid de första tuggorna, ingen skillnad alls. Men därefter så kommer det någonting bara smyger sig på. Som inte jag är så förtjust i. Kanske du är. Men nej, ingenting för mig. Hettan. Nu tog jag inte så mycket. Jag försökte få där det fanns ganska mycket moderkaka, så att säga. Men, eller fröhus kanske man säger på svenska. Förlåt. Tänk på placenta. Nej. Hetta. Jättemild. Det kan vara för att jag ätit en stark chili precis innan det här. Funkar nog precis som den här röda, jättebra i matlagning. Den här skulle jag säga är godare än den röda. Lite sötare, men ja, den har inte så många kvaliteter som jag tycker om. Hade jag behövt välja mellan det här och en paprika så hade jag nog hellre tagit en paprika. Men å andra sidan hade jag velat ha lite hetta, och då menar jag lite hetta i matlagningen, så kan jag tänka mig att byta ut den här mot en paprika. Men det här är inte någonting som jag hade köpt eller odlat. Nej. Ingenting för mig.